Hej allihopa! Idag kommer jag göra en till video på svenska. Och det är för att jag vill faktiskt prata igen om ett märke som jag har pratat tidigare om. Och det är ju faktiskt Kaja Cosmetics. Kaja Cosmetics, som ni alla vet, det är ju Bianca Ingrosso som äger själva företaget. Och det är ett sminkföretag. Så hon kom ju först ut med en ögonskuggspalett. Som jag absolut, absolut älskar, och jag använder det fortfarande, nästan varje dag faktiskt. Den är helt fantastisk, jag ska visa dig nu precis hur den ser ut. Och sen kom hon ut med penslar, necessär, och sen tror jag också, det var någon tröja där det står I am Kaja. Jättesnygga faktiskt. Jag köpte bara ögonskuggspaletten och jag har varit jättenöjd med det. Men nu så har hon lanserat faktiskt liquid lipsticks, och det är ju precis det jag älskar. Alltså jag älskar liquid lipsticks. Det är ju egentligen vad jag använder varje dag. Jag använder inte vanliga läppstift längre, utan liquid lipsticks för min del. Det sitter längre, det ser väldigt bra ut. Jag tycker att jag älskar den här matt utseende. Och sen älskar jag också att det framhäver läpparna mycket bättre än normal läppstift. Så jag personligen så älskar jag liquid lipsticks. Så är ni intresserade på den här videon, så får ni gärna kika vidare. Först och främst så vill jag visa er ögonskuggspalett som hon kom först ut med. Jag tror det var den 20 november hon kom ut med den här jättefina ögonskuggspaletten. Så här ser den ut, och jag har gjort faktiskt en first impression på den här paletten. Jag kommer att linka ner den här videon som jag gjorde, så ni får kolla på det om ni är intresserade. Så här ser den ut, den är helt magisk. Jag älskar förpackningen, jag älskar den här beigean. Och sen såklart, hon har de vackraste färgerna man kan ha. Alltså kolla här, så vacker. Det är liksom beige, och det är jättebra pigment. Det är ju fantastiskt fint pigment. Färgerna är ju magiskt. Alltså det är liksom, det går åt det röda hållet, beige hållet, så här brons utseende, och det är precis det jag är ute efter. Och sen har hon en jättestor spegel dessutom, så det tycker jag är ju, det gör ju som ännu bättre liksom. Man betalar så mycket för pengar, alltså man betalar ju så mycket för ögonskuggspaletten, man vill gärna att det ska vara ett större spegel. Den här ögonskuggspaletten går för 675 kronor gick den på, och man kan nu faktiskt, kan man köpa inte bara i Sverige, utan man kan köpa det i Finland också, i Norge tror jag också. Men i Finland är jag 100% säker på att man kan faktiskt köpa den här paletten och alla andra saker då. Men som ni vet så bor jag i Schweiz. Så för mig är det jättesvårt att få tag i Kaja Cosmetics saker. Som tur är så har jag världens bästa vän i Sverige, Mats. Och jag brukar som skicka sms till honom och bara, nu har jag beställt igen, nu har jag beställt igen. Bara så ni vet, och sen får han som skicka vidare till mig här till Schweiz då. Så det är ju jättesnällt av honom. Så nu ska jag visa er liquid lipsticks. Det ska bli jättespännande, jag har faktiskt inte provat den, så vi får väl se. Det blir en riktig first impressions på liquid lipsticks från Kaja Cosmetics. Så, Bianca och Vanessa då, de kom ju ut med 4 liquid lipsticks. Och man kan köpa dem alla 4 samtidigt om man vill, som i ett paket. Eller så kan man köpa en var för sig. Jag ska visa här i telefonen, jag ska kika hur mycket de kostar. En enda liquid lipstick kostar 195 kronor, jag tycker att det är ganska bra pris. Sen kan man köpa Lovely Liquid Lip Kit. Det skulle vara alltså alla 4, om man vill köpa alla 4 så går den på 675 kronor istället för 780 kronor om man skulle köpa en var för sig, alla 4 liksom. Så det skulle vara betydligt dyrare. Jag tycker att det är helt okej pris. Så nu ska vi se, jag visste inte faktiskt vilken färg jag skulle gå för, så jag köpte alla 4. Förlåt, jag köpte alla 4. För jag tänkte faktiskt att jag skulle visa er hur de är. Först och främst ska jag läsa vad Kaja skriver om de här liquid lipsticks. De skriver, ska vi se, de har kraftfulla pigment,
Mycket täckande och återfuktande. Lätt känsla på läpparna. Klibbfri formulering. Ger en sammetslen känsla och lyster. Och den är fri från konserveringsmedel. Så det är ju jättebra. En annan sak som Bianca sa faktiskt på hennes video, det var ju att de här liquid lipsticks är inte matt. De har lite mer så satin finish. Och förmodligen kommer det inte att hålla lika länge som en vanlig matte liquid lipstick, som till exempel från Anastasia Beverly Hills matte liquid lipsticks. Men vi ska kika hur de ser ut. Så jag har alla fyra här. Så ser de ut. Och förpackningen är precis som ögonskuggspaletten, alltså det här beige, jättevacker och stilren kan jag tycka. Det ljusaste av alla är ju My Darling. Sen har vi Pretty Nice. Den tredje är Unique Angel. Och den mörkaste av alla fyra är Very Me. Då kör vi med den ljusaste. Den här är då My Darling. Let's open it up. Wow, den är faktiskt jättefin. Kolla på förpackningen, alltså det är ju otroligt snyggt. Det är så här rose and gold förpackning. Och det här är ju liksom typ matt. Den är jättevacker. Då ska vi se hur själva penseln ser ut. Det ser ut så här. Så nu är jag här med min ögonskuggspalett. Nu ska vi prova den första, så My Darling. Ja. Den luktar lite speciellt. Alltså jag skulle säga att den luktar lite så här vanilj, men lite starkare. Så kanske doften är ganska speciell, måste jag säga. Men det går, alltså det är ju inte så. Det stör mig inte. Wow. Jag tycker färgen är jättefin. Jag ska visa lite mer framåt så ni ser. Jag skulle säga att den här färgen är lite mer åt det rosa hållet. Nude är den alltid, men lite mer åt det rosa hållet. Det är definitivt ganska ljus, men jag tycker att den ser väldigt fin ut på min hudfärg. Jag är ju egentligen lite så här goldfärg, guld, alltså precis, guldfärgad och lite så här olivton. Jag är lite grann som Bianca, vi har ungefär samma hudfärg. Jag tycker den här färgen ser jättebra ut. Läpparna är jättemjuka. Och det är precis som hon sa, alltså det är ju absolut inte matt. Det är mer åt det satin finish hållet. Men jag upplever verkligen att det återfuktar läpparna jättemycket. Jag vet inte hur länge det här kommer att sitta på läpparna. Eftersom det är ju inte matt. Men jag tycker det är jättefina. Så jag älskar den här färgen. Doftet är ganska stark, det måste jag säga. Men det stör inte mig. Det kanske stör någon annan om ni är känsliga för parfym och sådär i produkter. Då kanske det kan störa er. Men för min del så det spelar faktiskt ingen roll. Jag tycker det är jättefin. Och jag tycker det framhäver läpparna väldigt bra. Så de ser större ut. Så första färgen. My Darling. I'm gonna show you how it looks. Gud så vacker den är. Och sen ska jag också göra swatches efteråt då på min arm så ni får se på ungefär hur de ser ut. Nu kör vi med den andra färgen och den här heter Pretty Nice. Och i förpackningen ser det ganska likadan ut som My Darling, men det ska egentligen vara mörkare. Och den här tror jag är Bianca Ingrossos favoritfärg. Så nu ska vi köra på den. Jag tycker att applikatorn är också väldigt bra. Jag har inte pratat om det tidigare. Men det formar liksom läpparna. Så jag tycker det är jätteenkelt faktiskt. Och applicera liksom. Så nu kör vi med Pretty Nice. Så.
Jag tycker färgen är jättefin. Färgen är lite mer som en mauve kind of color. Jättevacker. Och jag tycker det ser väldigt fint ut. Den här färgen tror jag skulle sitta jättebra på alltid, också på lite ljusare hudtoner, men också på min hudton. Jag tycker det här passar perfekt. Och ja, jag tycker det ser jättefint ut. Jag förstår varför det är Biancas favorit. Alltså, jättevacker. Jag tycker faktiskt My Darling är jättefin. Och Pretty Nice också. De här två just nu är mina favoriter. Sen får vi se hur de andra sista är. Men just nu My Darling och Pretty Nice, det är absolut mina favoriter. Den här är fortfarande ganska mörk färg. Alltså jag skulle kunna använda det till jobbet såklart. Men också till att gå ut på kvällarna, också på vintertiderna. Kanske det är inte ett speciellt, det är ingen somrig färg. Då tycker jag My Darling är mer som ett somrig färg, eller ja, precis. Men jättevacker. Jag är jättenöjd. Den här är superfin. Så tredje färgen, och det blir den tredje mörkaste färgen som hon har gjort, eller som de gjorde, är Unique Angel. Nu ser ni att mina läppar är totalt vita. Och det är ju för att jag har lagt på igen concealer. För annars kommer ni aldrig se riktiga färgen liksom. Så det här är tredje färgen, Unique Angel. Och ni ser ju, den ser faktiskt ut typ som Pretty Nice. Jag ska kanske visa er skillnaden. Så det här är Pretty Nice tillsammans med Unique Angel. Och faktiskt, ni ser typ ingen skillnad. Det är ganska svårt att se skillnad. Men jag tror det ser olika ut på läpparna. Och My Darling är ju här. Och det är typ det ljusaste. Och det ser man ju. Precis. Det ser man ganska tydligt, eller hur? Kanske att man ser ändå att det här är lite mörkare, eller hur? Men nu ska vi prova på. Det här är Unique Angel. Let's see hur den ser ut på läpparna. Om det är någon skillnad. Det kanske är mörkare. Så att ni ser. Ja, det är mörkare. Jag ser det på en gång. Jag tror den här färgen skulle inte bli så bra på ljusare hudtoner. Jag tror det skulle bli nästan för mörkt. Ska se, ja, alltså den är lite svårare att applicera kan jag tycka än de andra två. Jättefin, eller hur? Och jag tycker att den här passar faktiskt de här guldhudtoner och lite så här oliv passar faktiskt den här jättebra på. Lite mörkare hudtoner skulle passa perfekt till verkligen. Men ljusare hudtoner, jag tror det skulle bli nästan för mörk för er. Men älskar den här också. Så fjärde färgen är ju då Very Me. Och den här är väldigt mörk, ser ni det? Det är nästan det bruna hållet, eller hur? Den här blir spännande. För egentligen, jag gillar inte såna här färger. Jag hade för ett tag sedan, jag tror det var för typ 3 år sedan. Ja, för 3 år sedan så köpte jag MAC Cosmetics Stone. Och den är typ brun. Och jag trodde jag skulle älska den. Men sen jag hade på mig den på läpparna, det var för mycket. Så jag har aldrig använt den. Och jag kommer ihåg, den var slutsåld. Och det var jättesvårt att få tag i. För den var så populär färg. Men gud, jag tyckte inte om det. Jag tror jag hade på mig en dag. Inte ens det. Jag tror jag tog av det efter 2 timmar. Så nu ska vi prova den här. Jag är ganska skeptisk. Nu ska vi se. Åh, jag är lite... Ja, den är väldigt mörk. Nu ska vi se. Ja, det är som ett brun färg. Och lite åt det röda hållet. Alltså brun röd. Lite svårare att applicera, men det är för att den är mörkare färg, eller hur? Det skulle vara samma sak med en röd läppstift. Applikator är jättebra, alltså det verkligen följer hela läpparna liksom, jättebra.
Jag tycker om den här färgen också. Det är otroligt. Jag tror jag aldrig skulle gilla en brun tonad färg. Sjukt. Så här ser den ut. Egentligen på läpparna är det inte så jättestor skillnad. Man ser inte att den är så mörkt som här inne. Ni tittar på det. Ser ni skillnad? Jag tycker det är jättefin. Passar jättebra. Nu tror jag att vi gör en liten bit av swatches också. Så ni får se hur den ser ut på armarna. Så här ser ni då ganska tydligt. Den här är My Darling. This one is pretty nice. Unique Angel. And this, the last one, is very me. Om jag skulle nu välja på de här Liquid Lipstick, min absolut favorit. Jag tror det skulle bli... jag skulle måste säga två stycken. Det blir ju faktiskt My Darling, alltså den första. Och den andra, alltså Pretty Nice. Pretty Nice var Bianca Ingrosso favorit. De här två är mina absolut favorita. Men jag måste säga, nu har jag Very Me på läpparna och jag älskar den. Så egentligen måste jag säga i slutändan, jag älskar alla fyra liquid lipsticks. Jag älskar att de har lite mer återfuktande känsla om du jämför med en matte liquid lipsticks. Jag vet inte hur länge den här kommer att hålla. Och det är en minus för mig. Annars, allt annat är fantastiskt. Alltså parfymen är ganska stark, men för mig det stör inte. Det kanske skulle störa någon annan, men för mig är det helt okej. Så jag älskar det, jag älskar färgerna och ja, jag är jättenöjd. Jag hoppas att ni gillade den här videon. Om ni har några frågor så får ni kommentera. Jag skulle bli jätteglad. Jag hoppas ni vill prenumerera på min sida, på min kanal. Och om ni gillar den här videon så får ni gärna klicka thumbs up för mig. Hoppas ni får en underbar kväll. Ha det så bra, hej då!